Välkomna till Onsala rymdobservatorium och till vårt 20 meters teleskop bakom mig. Teleskopet ligger inuti den här stora vita bollen som skyddar det från väder och vind. Och i år fyller teleskopet 50 år. Här har vi stora teleskop som kollar ut i rymden. Så mobiltelefonen, det är ett problem för oss. Så när man kör in på området här så måste man stänga av sin mobiltelefon eller sätta det i flygplansläge. Här kan man se teleskopet och det är igång. Och vad jag kan bedöma så håller det på att göra geodetiska mätningar som mäter källor långt ut i rymden för att lista ut hur jorden rör sig. Så vi är en forskningsinfrastruktur. Så vi har stora teleskop och andra grejer och tjänster för forskare som vill forska om universum, om rymden och om jorden. Här finns det många olika teleskop. Så vi har 4 stora. Vi har 25 meters teleskopet som byggdes på 1960-talet. Står kvar än idag och jobbar fortfarande. Och så har vi tvillingteleskopen som står och gör mätningar över jorden. De har varit här sedan 2017 bara. Och vår del av stora teleskopet LOFAR som vi har drivit sedan 2011. 20 meters teleskopet som byggdes i slutet av 1970-talet, invigdes den 21 maj 1976. Det är en stor parabol av aluminium som är monterad på en stor pelare. Runt omkring det så har det ett stort sfäriskt tak som skyddar från väder och vind. 20 meters teleskopet ser ljus som inte vi kan se med våra ögon. Och radiovågor, det är också en typ av ljus som vi kan se långt ut i rymden om vi tittar med ögon som är känsliga för radiovågor. Radioastronomin blev stort strax efter andra världskriget. Det var ungefär då som man upptäckte att radioutrustningen som man hade byggt för sådana ändamål kunde också upptäcka saker i rymden. Så allt har hänt under de 50 åren. Så när det byggdes 1976 så blev det bästa teleskopet i världen i sin klass. Och så var det också de första 10 åren. 20 meters teleskopet är jättebra på att studera och upptäcka molekyler i rymden. Och den här molekylen är kanske den som är den mesta molekylen som vi har jobbat med på det här teleskopet. Så den består av 3 kolatomer och en väteatom. Det här är rymdmolekylen som upptäcktes för första gången i rymden med 20 meters teleskopet. Vi letar efter molekyler i rymden av 2 skäl egentligen. En är att de är jättebra på att berätta om hur stjärnor och planeter kommer till. Just på grund av hur de strålar. Sen berättar de också om hur man kan bygga molekylerna som vi är gjorda utav i rymden. För vi vet att de atomerna som vi är gjorda utav, de är gjorda i stjärnor. Men hur mycket av resten av processen kan ske i rymden? Hur skedde det en gång här på jorden? Det är de stora frågorna som det här teleskopet har jobbat med i alla sina år. Här har vi bilder på 2 stycken superkända rymdobjekt. Så det här är mitten av Orion-nebulosan, en stjärnfabrik där nya stjärnor håller på att bildas. Och stjärnan CV Leo. Och det här är en gammal stjärna som håller på att tappa sina yttre lager, skicka dem ut i rymden. En bild tagen med Hubble-teleskopet. Och de här är kända för att de blev föremål för de första riktigt stora forskningsprojektet som 20 meters teleskopet gjorde. Och vårt 20 meters teleskop har också varit med i ett stort nätverk av teleskop som har också avbildat det svarta hålet i galaxen M87. Vi gör också mätningar av jorden på många olika sätt. Så genom att titta på saker långt ut i rymden så kan vi göra mätningar av jorden och hur den rör sig. Så på det sättet så är vi lika intresserade av vår planet som vi är av alla andra himlakroppar där ute. De mätningarna som vi gör av jorden, långa mätserier av hur jorden rör sig, vad som händer i jordens atmosfär, hur det går med haven, allt som har med klimatförändringar att göra.
har vi liksom grunddata som hjälper oss att förstå alla dessa processer. Så på det sättet är det viktiga grejer för hela mänskligheten. Vi tar emot besök från skolklasser, allmänheten, grupper hela tiden. För oss är det väldigt viktigt att berätta om det vi gör, ta emot intryck från andra. Observatoriet har varit ledande under alla dessa år i också att utveckla teknik, detektorer, mottagare för de här teleskopen. Och nu är vi med i stora internationella projekt och bidrar till dem också. Så det här är Sveriges största observatorium kan man lätt säga. Framtiden för 20-meters-teleskopet, så vi bygger en ny kamera, trebandskamera, så vi är som en del av ett internationellt projekt att bygga liknande kameror på många radioteleskop. Våra teleskopskusiner runt om i världen ska alla få varsin ny kamera. Och då kommer de jobba tillsammans med att göra helt nya observationer. Bland annat avbilda svarta hål i mer detalj än vad man kunnat göra tidigare. Så vi är inte klara ännu på långa vägar.